Nej. Ikväll ska vi jobba med en skänklåt från Leksand. I alla fall tror jag att det är det, men jag har sett det i någon gammal spelmansanteckning från 90-talet. Och jag säger som jag brukar säga till mina elever. Jag är så van att ha fel. Men jag tror att det är en skänklåt från Leksand. D-moll. Och det D-mollgreppet. Och så jag har ju D-bas, så jag har ju ingen A där, men där har jag ett A. Men det är D-mollgreppet och i princip det var det A. Och så lite annat, lite C och lite F som ser ut så där, men så där med normal stämp. Men jag har ju D-bas och det är ju för att få en rejäl baston när jag spelar i D-moll, och den här går ju faktiskt i D-moll. Men jag spelar den en gång så du kan avgöra om det är någonting att ha. Som händer. Jo, D-moll. Och så går jag upp och tar A här. För jag tycker att det blir en vackrare ton. Man kan ta den där också. Men man kan köra lite glissando. Och sen går jag upp i första läget och tar en C-dur-grej. Vanligt C-dur-ackord. Och G. Det där kan vara lite svårt att nå, men det är snyggt om man kan låta den där ligga kvar. Och så varken dur eller moll, ett rockackord egentligen. Ja. Och sen går jag upp där och tar A. Man kan ta det där, men då nej, jag går upp där. Och D-moll. Skala upp till ett C-dur-ackord. Mm.
Och sen kommer andra reprisen. Brukar jag göra. Måste man inte göra, men D-moll. F-dur. C6. Gustav. David moll. Varken dur eller moll innehåller alltså inte F eller fis utan bara D och A. En gång till då. D-moll. Alltså lite mycket ackord. Det är D-moll och det är A och det är C och det är F och G och A och D-moll och A och så C och F. Nej, C och G och G och A och så D-moll och F och C och G och D och A och A och D. Så jag tar ackorderna här i femte läget eller första läget. Okej, nu tar vi och tar semester höll jag på att säga, men nu tar vi och spelar den här låten. Sen får det vara bra.
jag. Tack för idag. Hej då. Vi ses när vi råkas.